Hej och välkommen, Mattias Selin heter jag. Idag ska vi kika på hur vi får med oss rubrikerna på flera sidor i Excel. Här ser ni att jag har en lista med begagnade bilar. Och eftersom den är flera sidor lång när jag skriver ut den så kommer det att se ut så här. Arkiv, skriv ut. Och så ska vi göra så här, så kommer ni att se. Så här ser det ut. Och när jag går på nästa sida, ja, då har jag inga rubriker där uppe. Så att det där vill vi inte ha riktigt. För att få till det så behöver jag faktiskt bara gå på sidlayout och utskriftsrubriker. Klicka till där. Utskriftsområde behöver jag inte bry mig om. Här har vi utskriftsrubriker och rader överst. Jo, det är ju den där. Så enkelt är det. Trycker OK. Eller jag kan förresten förhandsgranska först, så ser jag ju. Så här kommer det se ut. Och när jag scrollar ner så har jag även rubrikerna där uppe. Jag går tillbaka. Och visar igen. Sidlayout, utskriftsrubriker. Och där är de. Och så tar vi OK. Och så kommer det här att fungera alldeles utmärkt. Tack så mycket. Hej då.